28 andelen av befolkningen i procent som motionerar minst 20 minuter två gånger i veckan visas i tabellen. Visas, som ni ser där nu. Det finns 1,17 miljoner 20-29-åringar i Sverige och 51,5% av dem är män. 51,5. Okay. Hur många män i åldern 20-29 är motionär? 29 år motionärer inte regelbundet. Vad ska jag säga? 20-29. 39. 39% som motionärer. Okej, vad ska jag göra? Jag blev lite tagen där. Det är för mycket information. Okej, det kan vi kanske göra. 1,17 miljoner kanske kan börja med. Så hela män pratar vi om är 1,17 miljoner. Nej. Inte män. Det här är inte män. Det är 20-29-åringar. Precis. Och andelen män. Män. Nu kommer det män. Är 51,5%. Jag hoppas att jag klarar det här. Det vill säga 51,5 hundradel. Så 0,515. Man använder den här triangel som jag har på sidan här. Så har jag delen. Är lika med hela. Som är 1,17 multiplicerar med 10 upphöjt till 6. Alltså 1 miljon. Multiplicerar med andelen 0,515. Det vill säga 1,17 multiplicerar med 10 upphöjt till 6 multiplicerar med 0,515. Så blir det. Vad blir det? 602. 550. Men som är 20-29. Och de motionerar 39%. Det vill säga det är 61% som inte motionerar. Så plötsligt har vi hela igen då. Hela. Nu är det män nu. Har vi 602. 550 stycken. Personer kanske kan vi säga. Och andelen igen. En motionerar säger vi här. Är 61% eller 0,61. Så delen igen, en gång till, så har vi 602,550 personer multiplicerar med 0,61. Så vi multiplicerar det med 0,61. Det ska vara 367,555. Ja. 367,600. Ja, jag vet inte vad säger era facit. Jag är lite tveksam på det här. 38. 370 cirka. Ja då, det finns 603. Aha, de har rundat upp allihopa. Men det är ungefär den här. I eran facit personer skriver jag här. Eran facit så ser man 370 då. De har rundat upp till 10 000 personer.
Ja, det blev bra ändå.